Läskigt, läskigt, läskigt. Hur kan det vara härligt när det känns förfärligt? Läskigt, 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 läskigt. Varför är det spännande med saker som är skrämmande? Det är roligt med sagor om spöken och gastar, vampyrer med tänder och häxor med kvastar. Men blir det för otäckt kan jag inte sova. Då ångrar jag alltid att jag faktiskt vågar. Läskigt, läskigt, läskigt. Hur kan det vara härligt när det känns förfärligt? Läskigt, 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 läskigt. Varför är det spännande med saker som är skrämmande? Att klättra så högt att det kittlar i magen, och gå in till tjurar som betar i hagen. Dyka från högsta tornet vid badet. Det skulle jag vilja, men vet inte om jag ska det. Läskigt, läskigt, läskigt. Hur kan det vara härligt när det känns förfärligt? Läskigt, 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 läskigt. Varför är det spännande med saker som är skrämmande? Läskigt, läskigt, läskigt. Hur kan det vara härligt när det känns förfärligt? Läskigt, läskigt. Man blir lite rädd. Pirrar till lite i magen när man blir rädd. Ja, visst är det härligt? Ja, du har nog rätt. Det är härligt. Ja, det var ju det jag sa. Mago, jag skulle nog vilja gå hem.